Det är J35 Draken. Jag ser inte den själv för tillfället, men den borde stå i banan. Där börjar han rulla. Nu drar han på. Och det är ett flygplan som fanns här på Uppsala under många år. Och nu kommer det att låta vackert igen. Tänk på öronen. Det var ett modigt steg att välja den här dubbeldämpa konfigurationen. Den har väldigt bra egenskaper i hög hastighet, men är lite krävande av piloten så att säga, från det perspektivet i låg hastighet. Man kan hamna i superstål. Stål, det är ju när ett flygplan inte har lyftkraft längre beroende på låg fart. Som ett vykort, och det var inte helt lätt att ta sig ur. Vi förlorade både piloter och flygplan på det tills man gjorde en speciell utbildning där en tvåsitsig draken utrustades med en så kallad spinnskärm. Det var en skärm som man kunde skicka ut hängandes i en vajer på 150 meter bakom flygplanet, som kunde få nosen att peka neråt. Sen när det gick neråt med tillräcklig fart så klippte man vajern och kunde ta sig ur läget. Efter de superstålutbildningarna så sjönk haveristatistiken vad gäller superstål. Som liten grabb kommer jag ihåg när jag såg det. Drakenplan passerar och den etsar sig fast på näthinnan, och jag måste säga det är det vackraste flygplan jag kan tänka mig vad gäller ringkonfigurationen. Den ser till och med snabb ut på marken. Ja, den har ju väldigt unik siluett. Precis. Lätt att känna igen. Längre Adam, sen kom Bertil, Cesar den tvåsitsiga, Erik, spaningsversionen, och sen Filip som användes under rätt många år. Den här maskinen som nu flyger visar den sista versionen av Draken, som fick epitetet J35 Johan. Då hoppar man över lite bokstäver, men det var för att enda stället man då hade draken på, det var i Ängelholm. J, det är ju den tionde bokstaven i alfabetet, så att skåningarna fick sin vilja igenom. Så det blev J35 Johan. Den hade då möjlighet att ta mer bränsle och mer beväpning. Totalt tillverkades 644 Drakenflygplan.
med introduktionen av draken så inleddes epoken med flygsimulatorer i flygvapnet. Och draken var det första svenska planet att passera Mach 2, alltså dubbla ljudhastigheten. Draken exporterades även till Finland, Danmark och Österrike. Den sista draken levererades till flygvapnet 1972, men sen fortsatte produktionen med de danska kärnorna något år till. Det är mycket bättre utsikt på det sättet. Han kollar banan. Ja, där ska jag landa sen. Den sista flygningen i flygvapnet med draken gjordes nere på Ängelholm i december 1998. Den hade ju sina egenheter. Ja, den det var två saker som jag har fått tre pass i boxen, så det var en härlig känsla. Men dels var det här med superstål som var en lite lurig. Och om Madrid, nu kommer han med hög fart. Dels var det här med superstål då, men det gjorde man ju åtgärder för att se till att haveristatistiken så förbättrades. Det andra var att man kunde hamna i dykning med hög fart, och då även om man drog av gasen, kärran var så hal så det gick lika fort för det, och det var underdimensionerat styrsystem så att roderkrafterna räckte inte till att häva dykningen. Man gjorde modifiering där luftbromsen på ovansidan gick ut för att öka den upptagbar lyftkraft. Men det tragiska det hela var att det då gick för fort för att överleva en utskjutning. Och det fick man åtgärda genom utbildning. Tveksamt om ett sånt flygplan hade blivit accepterat idag. Men de som lärde sig den älskar den. Och han som flyger den idag, han heter Lars Martinsson. Och född 1966, började flygvapnet 85. Flög först attackversionen av Viggen på Karlsborg, flyttade 93 till Ängelholm och flög spaningsviggen. Och efter 2 år på F10 så lyckades han, man går ju ofta till ett nyare flygplan, men han är en väldigt flygintresserad kille. Så han lyckades motivera att bli omskolad till att flyga draken. Lars har också varit med i Team 64 år. Nere på Ängelholm. Idag är han flyginstruktör på JAS 39 C och D på F7 Sotenäs. Han flyger också, eller har flugit 29 och Hawker Hunter i veteranflyget. Lite kul är det att Lars far, Bengt Martinsson, flög Jaktviggen en gång i tiden i flygvapnet. Jag vet inte om han är här idag, men ja. Han har i alla fall ett stort leende när han får ge sig upp i draken igen. Och J-versionen som vi nu ser flyga, så det var att man gångtidsförlängde. Ska vi se när han landar. Om det hade varit sidvind, blöt bana och så vidare, då skulle han kunna släppt ner noshjulet och dratt i en spak för att utlösa bromsfallskärmen. Men det behövs inte, vinden ligger fint i banan. Vi ser också att han har ett litet spårställ, alltså små hjul under stjärten. Så att i AD-läget, det är när man åker med hög nos och bromsar med aerodynamisk inbromsning, då liksom stöttar han och höll huvudhjulen och spårhjulen i banan. Jo, man gångtidsförlängde 67 stycken 20, eller 35 Philip till den standard med, som nu är 35 Johan. Uppgraderad elektronik, moderniserad automatkanoninstallation, fler fäste för robotar och större bränslekapacitet. Det står en 10 där. Är det F10? Det är F10 Ängelholm, ja. Det var där den flög sist i flygvapnet.
Detta flygplan som nu flyger, den levererades 1969, så levererades den till F-12 i Kalmar. F-16 här på Ärna, de hade en uppvisningsgrupp med draken. Och gruppen bestod av 5 stycken flygförare och en reserv och teknisk personal. Och den fanns mellan 65 och 1978. Ja, den leddes ju den, till en början då, den legendariska Boris Bjurman. Varsågod, danska flygvapnet F-16 Fighting Falcon.